Ska vi avsluta eller knyta ihop säcken på den här dagen, och de som är med på scenen just här nu, det är Karin Sjögren som är HR-chef i Nordic Choice Hotels. Där har vi Karin. Det är Ilse Werdenrath som är konsulent från 3F, det största danska fackförbundet. Där. Lina Tavell har ni sett tidigare från Visita. Arvesen Kristoffersen som är regiondirektör för arbetstillsynet i Norge. Likestillings- och diskrimineringsombudet Hanne Bjurström i Claes Järvens kostym just nu eftersom hon är sjuk tyvärr. Diskrimineringsombudsmannen Agneta Broberg i Sverige. Och teamledaren Bjarke Oxlund från Institutet för mänskliga rättigheter i Danmark. En mycket tung församling som får mycket kort tid på sig tyvärr att kommentera det här, men så är det med sådana här dagar. Men jag tänkte, vi har ju suttit här nu hela dagen och hört, och det har varit en ganska så komprimerad och tung dag med mycket olika typer av kunskaper. Så ni kommer att få väldigt korta kommentarer till att knyta ihop säcken kring frågorna om vad vill jag mest säga varit viktigast under dagen? Vad tar jag med mig härifrån och hur går vi vidare? Hur går jag vidare eller hur går vi vidare i min egen organisation, i mitt eget land och så vidare? Och jag tänkte att vi börjar med arbetsgivare och fackförbund. Karin Sjögren, ja. Vad tar du med dig hem härifrån? Jag tar med mig jag tar med mycket. Det har varit en väldigt bra dag, tycker jag. Och jag känner mig igen i mycket av det som Elin pratade om också. Vi jobbar ganska likt med detta. Jag tror att vi som koncerner har ju gjort mycket och som vi kanske ska se hur vi kan dela med oss till lite mindre sällskaper också. Men det vi har gjort mycket av är att säkra vad gör vi när varslet först kommer. Alltså när en situation har uppstått, och så syns jag att de här vignetterna, vad är det vi kallar det? Alltså dilemma-caserna är någonting som jag tror jag kommer ta med och lyfta in i våran upplärning hos oss. För att konkretisera och kunna dra det mer, att jag tror många hos oss när man tänker på sexuella trakasserier tänker att det är något fysiskt som har hänt, men det behöver ju inte vara det. Utan det är att få avdelningsledare och medarbetare att diskutera vad tycker jag om den här kommentaren egentligen. Och då är det vi på HR som får ta fram lite exempel som de kan diskutera. Det tänker jag är väldigt spännande. Och så måste vi fortsätta terpa på och vara tydliga på att det är säkert att varsla, att vi är ett sällskap och ett koncern och i en bransch där man ska törra och se ifrån, och att det är tryggt att göra det hos oss och att det blir gott emot att få. Tack så mycket. Ilse från Danska Fackförbundet, vad är dina viktigaste reflektioner från dagen? Jamen, en ting jeg synes var meget glædeligt og interessant, det var at høre om de regler, der er i Sverige, hvor der er flere forpligtelser for arbejdsgiveren til at sørge for, at der er det rette miljø uden trakassering osv. på arbejdspladsen. Og det er noget, som vi faktisk har arbejdet med i Danmark også. Der har vi fra 3F's side for 3-4 år siden, der har vi taget initiativ til en sådan tværfaglig gruppe, mellem de store forbund, blandt andet HK også, hvor vi i sådan en såkaldt taskforce-gruppe har arbejdet med forskellige ting, primært nok lovforslag. Vi har stillet forslag om indførelse af et objektivt ansvar for arbejdsgiveren, som skal fungere på den måde, at man netop skal lægge nogle forpligtelser for arbejdsgiveren til at sørge for at have en klar og nedskrevet politik omkring seksuel chikane på arbejdspladsen. Og en nul-tolerance, og for eksempel en gang om året at lave nogle trivselsrapporter, så fingeren hele tiden bliver stukket i jorden i forhold til, hvor er vi henne, og foregår der noget, som der ikke burde foregå, og er der nogle ting, man ligesom kunne samle op på. Hvis så arbejdsgiveren ikke lever op til de her forpligtelser og gør de her ting, jamen så skal han kunne dømmes objektivt, altså på et objektivt grundlag, uden at han har subjektiv kendskab til eventuelle hændelser om seksuel chikane på arbejdspladsen, i modsætning til de regler, som gælder i dag. Det har vi fået Peter Breum, som var her i dag, til at lave et lovforslag om, eller et udkast til det, som er sendt frem til ministeren.
Ministeren har udtrykt sig positivt om det, men det er desværre ikke kommet videre indtil nu. Det vi derimod har fået igennem, kan man sige, via LO også, det er regler om en forhøjet godtgørelse for seksuel chikane. Den har været på siden midten af 90'erne, tror jeg, så har den været på 25.000. Og den er så blevet hævet med 30% til ca. 33.000. Og det kan jo lyde af meget, men når man tænker på, hvor lang tid siden det er, at den, eller i hvor lang tid at den har været 25.000, så er det lidt uselt, synes vi nok. Desuden så må vi glæde os over, at det nu er blevet tydeliggjort også omkring det her med tonen, fordi der har hele tiden i Danmark været hjemmel til at dømme for verbal seksuel chikane. Vi har bare set en, jeg ved ikke om jeg ligefrem skal sige modvilje, men i hvert fald ikke en særlig stor vilje i domstolene til at dømme for ren verbal seksuel chikane. Det er tit blevet til i præmisserne noget i retning af tonen på virksomheden. Og nu er det så blevet tydeliggjort, at det kan man altså ikke længere henvise til. Så det må vi glæde os over. Jeg ved ikke, har jeg mere tid? Nogen minut. En minut, okay. Så kan jeg lige sige, at en anden ting, som man så i den forbindelse også kan tage fat i, det er, at ud over de her lovforslag, så er det jo sindssygt vigtigt, som også Peter Breum var inde på, kulturen. Der er tale om en kultur, som ikke kun er på arbejdspladserne, men som er i hele samfundet. Og der kan vi jo se omkring det her med verbal seksuel chikane i domstolene, at den kultur, den kører hele vejen op til domstolene. Hvilket jo er rimelig horribelt. Og hvordan man skal gribe det an, det ved jeg ikke. Men måske kunne man inddrage nogle andre faggrupper, psykologer, sociologer, ud over kun altid, at juristerne sidder om bordet og skal opfinde den dybe tallerken. Ikke? Ja. Tak så mycket. Lina, vill du fortsätta ditt resonemang från tidigare kanske? Ja, om du ska öka på takten i det här. Ja, nej, men det jag tar med mig från den här dagen är ju alla de goda samarbeten som sker mellan myndigheter men också mellan arbetsgivare och fack. Inte minst det arbete som har skett här i Norge är mycket inspirerande och jag tror att det tar jag med mig vidare i de diskussionerna som vi nu har inlett med våra fackliga parter. För det här är ju ett gemensamt arbete och vi har ett gemensamt mål. Det är ingen som ska utsättas för sexuella trakasserier på arbetsplatsen. Och det här gemensamma arbetet är också någonting som måste tas vidare på varje enskild arbetsplats. Ja, det blir ett spännande samtal som vi kommer föra vidare här i höst. Tack. Arve, du kommer från Arbetsmiljömyndigheten här i Norge, en regional styrelse, och du har varit, vet jag, inblandad ordentligt i det här arbetet som har skett här. Många av de här bestämmelserna har ju sin grund i arbetsmiljölagstiftningen och många av de verktyg vi använder oss av har det också. Kan du säga någonting om vad du uppfattar som ett plus eller tillägg när man också för in mer uttryckligt diskrimineringsbestämmelserna i det hela? Ja, vi har väl i hvert fall, virker denne? Vi har väl i hvert fall sett att när vi jobbar sammen så har det haft en synergi att bruka bägge. Och då tänker jag på att LDO då har nog haft en annan ingång än vi har haft knyttet till problemet. Och när vi har lagt det sammen med det vi generellt jobbar med i förhåll till trakassering så har det blivit kraftfullt. Och vi har lärt mycket av det. Om det har varit helt avgörande att lovgivningen på en måte bakt oss upp på det, det vet jag inte så mycket om, men i alla fall har samarbetet ført till ett större engagemang än jag tror vi ville haft hvis ikke vi hade haft det samarbetet. Jag tror kanske det också är något av det jag tar med mig från konferensen. Alltså vi har fått ett väldigt engagemang om teman. Och det betyder att vi nu har fått uppmärksamhet, vi har fått jobbet fram noen tiltak, disse seks tiltakene som Trine og Klaus presenterte, dette med at virksomhetene blir obs på å gjøre risikovurderinger, lage retningslinjer, lage regler, kjøreregler for de utsatte situasjonene, og få hjelp til å gjøre det. Og så er jo fordelen vi i Arbeidstilsynet har, det er at vi kan faktisk kontrollere at de gjør det. Og vi har jo nå begynt å gjøre det i mye større grad enn vi gjorde før. Rett og slett benytte oss av den muligheten
til å sjekke om de også har risikovurdert dette med seksuell trakassering. Og det er klart at virksomheter som Mona Bråten har sagt her, ikke sant, hvor så stor andel har dette problemet, da kan man ikke si at man kan ikke krysse av når vi er på tilsyn og si at dette er ikke relevant. Det går ikke. Fordi det er relevant. Det er faktisk relevant i alle overnatting- og serveringsbedrifter. Og da har vi myndighet til å gå inn og si at dette skal dere risikovurdere, her skal dere ha rutiner. Og da kan kanskje vi være med å bidra til at dette også gjøres etter at blitslampene etter MeToo er slukket. For det er det mange av oss som er engasjert i dette er redd for. At nå har vi trøkk. Vi får mediedekning, vi får oppmerksomhet, men vi må prøve å bidra til at den oppmerksomheten også er der etterpå, for problemet er ikke så lett å løse. Tack så mycket. Bjerke Oxlund, du kommer ju från ett institut för mänskliga rättigheter och arbetar på en avdelning med diskrimineringsfrågor. Vad kan ett institut för mänskliga rättigheter göra i den här frågan? Det var ett helt annat spørgsmål än de andra fick. Nej, men vi tar jo med oss fra her i dag, at Claus har understreget mange gange, at det her projekt det var defineret inden MeToo kom. Men faktisk skal vi jo stadigvæk være utrolig glade for, at vi har haft MeToo, for vi står næsten altid og taler om, at der skal en bevidsthedsændring eller en kulturændring til. Den har vi i en eller anden forstand fået lidt for ærende. Det er meget svært at sige, at seksuel trakasseri ikke findes, når 5 millioner har skrevet det på deres sociale medieprofil. Og derfor synes jeg, det er fantastisk, at vi nu har så mange initiativer til rent faktisk at adressere det. Og hvis jeg skal svare på de tre spørgsmål, som fandtes på det oprindelige papir her, så vil jeg sige, at på Institut for Menneskerettigheder, der vil vi faktisk rigtig gerne have, at der kommer flere sager, flere sager om seksuel trakasseri. Og jeg synes, at det blev bekræftet i mange af præsentationerne her til morgen. Vi har ikke ret mange sager at arbejde med, og det gør, at problemet ikke bliver adresseret. Og jeg tror selv i den her forsamling, hvor så mange sidder og har så stor viden om det her, hvis det var vores egen 20-årige datter, der kom og fortalte om at have oplevet den slags på en café-arbejdsplads, så ville vi måske være med til at adressere det, og derefter foreslå hende at finde et andet sted at arbejde. Ikke at åbne en sag, men at gøre noget andet. Og det er et kæmpe problem. Og derfor så kunne man ønske sig, at virksomhederne virkelig får altså procedurer beskrevet på forhånd som en del af den forebyggende aktivitet, og at brancheorganisationerne bliver endnu bedre til at bakke op om og føre sager, og at myndighederne også tænker i, at der virkelig skal drages omsorg for den skadelidte, sådan så vi ikke står med en situation, hvor der er umådelig mange repressalier for den, som prøver på at rejse en sag. Vi skal have mange flere sager om seksuel trakasseri i fremtiden, hvis vi for alvor skal kunne løfte den opgave, som vi sætter os for i dag. Tack. Agneta, du är ju min chef och du är också chef för en organisation som tar sin utgångspunkt i mänskliga rättigheter men som faktiskt också är en tillsynsmyndighet. Och hur tänker du efter dagens program och diskussionen här om detta? Jag har dels ett par reflektioner från dagen. Jag tänker att nästan alla som har talat här idag har nämnt att vi började innan MeToo. Vi gjorde det här, vi tänkte innan, vi visste innan och vi tog det arbete innan MeToo. Och så säger vi också, självklart från Sverige, för det var vad vi gjorde. Vi såg det här som ett, vi kunde identifiera de stora problem, inte bara med sexuella trakasserier utan generellt utifrån diskrimineringslagstiftningen, brister på arbetsplatsen och hur stor diskrimineringen de facto är.
Och sen så kommer MeToo som ett brev på posten, kände jag när det dök upp. För att vi hade planerat arbete flera år framåt där vi såg hur vi steg skulle ta här och jobba för att komma till rätta med de här delarna. Och då måste jag också säga att i Sverige så är vi lite lyckligt lottade, känner jag också, därför att vi har en lagstiftning. Och som blev, vi fick nya regler faktiskt den 1 januari 2017 som kräver av arbetsgivare, samtliga arbetsgivare och utbildningsanordnare, att de aktivt ska motverka och förebygga och jobba främjande. Och nu fick vi ett regelverk som föreskriver en metod som helt stämmer överens med den metod som man använder i arbetsmiljölagstiftningen. Så att det var ju bara att hurra nästan, därför att nu var det möjligt plötsligt här att jobba med de här frågorna gemensamt, för det har ju beröringspunkter. Och vad händer då när MeToo kommer? Ja, två saker egentligen som är jätteviktiga, och många har sagt det idag. Det blev ju ett perspektivskifte i de här frågorna, för plötsligt så vänder vi ljuset från offret och riktar det mot dem som har ansvar. De som faktiskt har makten och förmågan, och i Sverige dessutom skyldighet att göra någonting åt det. Att se till att det här inte förekommer. Och i Sverige har vi dessutom ett krav att, på arbetsgivare, att om man får kännedom om att trakasserier förekommer eller sexuella trakasserier förekommer, då har man en utrednings- och åtgärdsskyldighet varje arbetsgivare. Det vill säga, man måste undersöka vad det här handlar om och man måste åtgärda om man kan konstatera att det förekommer. Och gör man inte det, ja, då diskriminerar man och blir skyldig att betala diskrimineringsersättning. Så här har vi ett regelverk, och plötsligt så är det så här också att vårt arbete tar flera år framåt. För nu öppnas alla dörrar och alla är intresserade. Och det finns ju ingen som nu kommer när vi tillsynar som säger, nej men vet du, hos mig händer ingenting. Det finns ingen anledning för mig att undersöka riskerna. Så det här är ju en otrolig möjlighet, tänker jag. Och när vi sen lyssnar då på allt det som händer i våra länder och när med arbetsmarknadens parter i stora delar av Sverige, inte bara, även i de andra branscher, mycket tack vare MeToo, tänker jag, i många andra branscher, så är det ett aktivt arbete. Och jag vill också nämna det att även i Sverige så har vi ett väldigt nära samarbete med just Arbetsmiljöverket som har möjliggjorts. För det uppdagades också att kunskapen om Arbetsmiljöverkets eller arbetsmiljölagstiftningens regler var väldigt välkänt. Och när vi började tillsyna våra regelverk, då skickar man in arbetsmiljöarbetet till oss. Och då blev det ju underkänt i det. Men här har vi jobbat ihop med Arbetsmiljöverket under en längre period nu. Och jag måste också faktiskt visa den här lilla broschyren som vi har tagit ut. Mellan den som utsätts och den som utsätter står du. Det här pekar ju verkligen på vem är det som måste göra någonting åt det. Jo, det är ju den som har makten att göra det. Så att jag är ser väldigt entusiastiskt fram emot att jag tror inte att fönstret kommer att stängas. Och där har ju vi en möjlighet, vi som sitter på de här arbetena och kan göra någon skillnad. Eller ni som jobbar med alla de här arbetena vi har. Väldigt inspirerande har det dessutom varit idag. Tack så hemskt mycket. Nu till sist då, världnationen, världorganisationen får man ju säga. Klaus för LVO. Jeg er veldig inspirert når jeg er arrangør, altså. Men jeg er faktisk det. Men jeg mener vi skal snakke såpass alvorlig, er at MeToo har avdekket en systemsvikt når det gjelder arbeidsmiljøarbeidet. Arbeidsmiljøarbeidet er utviklet i industrien, og det betyr at arbeidsmiljøutfordringer som mange kvinner har, ikke bare kvinner, men sånn som i servicesektoren, så bruker man tid på feil ting. Man bruker på tekniske ting, ikke på det psykosociale. Jeg skal prøve å gi et eksempel, og det er forrige uke så var Trine og jeg i Tromsø i Nord-Norge og hadde kurs om seksuell trakassering. I salen satt en flott ung dame, hun fortalte at hun hadde en venninne som jobbet på en restaurant, og der opplevde hun at kokken, hele tiden var servitør, og kokken kom hele tiden og kom med kommentarer og presset seg mot henne, og det ble ganske ubehagelig. Det var både kommentarer og fysisk berøring. Hun gikk til sjefen sin og fortalte hva som hadde skjedd, og sjefen tok det veldig alvorlig.
och sa ok, och det han gjorde var att då ska han flytta kocken på ett annat eller så att de inte ska jobba på samma skift. Jag tror nog det var servitören som måste flytta, men de slapp i alla fall jobba samman. Och så sa han, två veckor efter så var de tillbaka på samma skift, då trodde chefen det var över. Hvis du tar den situationen, detta var trakassering. Och Trine och jag, vi hörte ju, och vad tror du skedde med en jenta? Hun sluttet. Och då sa chefen rätt ut är att du är erstattbar, men kocken är vanskelig att skaffa en erstattning för. Hvis vi snur det, hvis arbeidstilsynet, nå fick ju vi det besked på mötet, hvis detta hade skjedd att en servitör hade blivit skadad av farlig gift på jobben eller farlig maskin, melde fra till chefen och så säger chefen då ska jag reparera den maskinen, då ska jag få slut på giften. Och så slapper det av och två veckor efter så är maskinen igång igen och giften är där. Vad hade skett med den arbetsgivaren då? Vad hade skett med arbetsgivaren? Det hade skett något väldigt allvarligt och det vet ju deras arbetsgivare. Detta är det rädd för. För detta är allvarligt. Men när det sker trakassering av en ung kvinna i arbetslivet så underkommunicerar vi allvar i situationen. Och jag har genom arbetet med MeToo har jag alltså snackat med så många. Och något av det mest chockerande är att ingen vill snacka om det för vi har lagt trygga rammer. Men så kommer det alltså förfärliga historier. Och det är ofta historier som har skett länge länge för. Men som vi varför husker vi det? Jo, för det har faktiskt skadat oss dessa historier. Och då vill jag säga att jag tänker att där har vi en felles jobb att göra. Vi har något som heter arbetsmiljöarbete, alltså förebyggande arbetsmiljöarbete. Jag tror vi måste alla sammen jobba. Detta är ett likestillingsspörsmål, men det är också ett arbetsmiljöspörsmål och anerkänna det som är de reella arbetsmiljöproblemen, inte bara leta till tekniska problemen. Därför är det vi har snackat om idag, det är helt nödvändigt för att få goda arbetsplatser för de som jobbar med människor. Och de som jobbar samman med människor, och det gör vi alla samman. Så jag hoppas, jag tror också vi ska klara för det vidare, men vi har en väldigt stor jobb. För på en måte så syns vi det är lite vanskligare än det egentligen är. Och det sista vi säger då, det är att det är fortsatt vanskligt att få arbetsgivare i dessa branscher att stå fram med stolthet och säga vi är en icke-trakasseringsarbetsplats. Och en eller annan grund så tror de ved å si det, så tror jag många arbetsplatser säger att vi säger att vi har ett problem. Nej, det de säger är vi tar vare på de ansatte. Och jag, den dagen alla de stora arbetsgivarna gör det, då börjar vi att närma oss där vi ska vara. Tack så hemskt mycket allihop. Och innan jag lämnar över ordet till Mats från LDO för ett sista avslutningsord så tänkte jag bara säga från arrangörsgruppen att vi diskuterar just nu hur vi ska liksom ta vara på erfarenheterna från den här konferensen och det här projektet så att ni kan ändå i någon mening räkna med att ni kommer att höra av oss framöver oavsett vad det blir. Tack. Ja, jag hade tänkt att göra detta väldigt kort för jag är liksom rädd för att hvis jag nu drar ut tiden 3:50 på en fredag så får jag sånt här programmet fort den är fort utöver backe så jag ska pröva så fatta mig nog i korthet. Väldigt bra igen att så många kom idag och framdeles är till stede. Jag vill säga att jag syns att den undersökning som har blivit lagt fram här är ju viktig och den är ju viktig inte bara för här idag och detta seminariet men också att vi tar med oss ting. Jag måste säga jag är imponerad över att det är hoteller här som verkligen har tagit tag i många av dessa problemställningarna. För mig var det liksom det att man också faktiskt tör att bortvisa gäster som utför sexuell trakassering syns jag är väldigt bra. Det som jag blev intervjuad på TV2 idag i stav det som jag som understryker så förklarar jag att vi ska också huska på att det vi har ju snackat med här är de stora hotellkedjorna. Det finns ju också de små. Och det som vi måste också då tänka på är det som har de samma förutsättningarna, samma resurserna både i förhåll till att kunna bortvisa men också i förhåll till det säkerhetsaspekten det må vara. Så det syns jag är bara något vi ska ta med oss också och ställa oss det frågeställningen. När det gäller i förhåll till ansatte och det att ansatte upplever som så vanskligt att ta det upp när det sker trakassering för en annan kollega så tänker jag än att det är ett ledelsesansvar som man är nödt att ta på allvar. Jag tänker upplärning är viktig.
Men jeg tenker også at det på mange måter skremmende når vi da hører at tillitsvalgte verneombudet ikke godt nok inne i dette arbeidet. Og som jeg sa i min innledning, og ikke bare mener at det på mange måter følger av loven, men jeg tenker også at de tillitsvalgte og verneombudet har viktig erfaring å ta med seg når man skal adressere dette problemet. Så det er litt liksom si fra hva jeg også har gjort av refleksjoner rundt dagen i dag, så jeg har bare lyst til å takke liksom arrangørene fra selvfølgelig alle de nordiske landene her som har gjort denne dagen mulig. Så vet jeg man alltid skal da være forsiktig med å trekke frem enkeltpersoner, for dette jo et team som har stått bak. Men allikevel, jeg må tillate meg å nevne en særlig person, Rønnhaug, som sitter på første rad her. Som jeg vet har gjort en kjempeinnsats for å få dette til, så tusen takk, Rønnhaug. Ja, da står det også at jeg skal jo ønske vel hjem, og det skal jeg gjøre. Jeg tenker jo at mange av dere har reist langt og skal sikkert tilbake igjen i kveld, for dere, altså til Sverige og Danmark, for dere som da ikke skal hjem i dag, men tilbringe en helg i Oslo, så håper jeg da at dere får en helg fri for seksuell trakassering, om det på hoteller eller restauranter eller barer eller noe hvor dere skal. Så tusen takk, og på gjensyn.